Påminna om att det är modevisning en halvtimme. Ah. Folk kommer inte synas väl. Nej, men jo, hon sätter sig i mitten. Det är, om en halvtimme är modevisning senare. Ja, det gör det. För, om hon sätter sig ner. Är det en bra idé? Ja, vi försöker. För det, alla blir med på bild. Det här var lite svårt att organisera. Försök! Vi försöker! Ja? Okej, vänta. Om alla sätter sig ner så går vi upp istället. Alla sätter sig ner så gör vi tvärtom. Du ställer upp, men sitt ner först. Okej, 1, 2, 3, reser upp. En i taget, hon är först och sen ringer runt. Ja, upp. Ja. Ja, reser. Reser, stopp. Nästa ring. Tvivla inte, upp. Upp bara, upp.